kliver förbi sin försvarare och så får han ju en riktigt rejäl tröjdragning, men han kör ändå på och det gör han ju helt rätt i. Nummer 69, Ísak Andri Sigurgeirsson, gör 1-0 för Stjärnan. 16 minuters spel. Tröjan stod som ett tält för ett ögonblick där, men han river och sliter och gör 1-0. Och ett mycket fint, välplacerat, lågt skott som Hanings målvakt inte hinner ut på. Han slänger sig men når inte ut till stolproten. Vackert, en mycket fin prestation utav Stjärnans målskytt.